God morgon Sverige. Hur är läget? Ursäkta att jag talar lite otydligt så här, men jag har en godisbit i munnen. Ferrari-bilar. Ett av mina favoritgodis. Hur många av er har en godispåse i er bil eller en godispåse i er väska, så att ni alltid kan ta en godisbit när ni blir sugna? Som ni ser så har ju jag lite smått och gott, men Ferrari-bilar, kolanappa kan vara gott också, ibland något choklad. Och sen har vi också ofta småbarns förälderräddningen, som är då energidryck. Ja, den var slut. Jag fick ut en liten droppe däremot. Har ni något favoritgodis? Brukar ni ha godis i er väska eller i er bil? Skriv och kommentera i så fall vad det är. Skriv att vi älskar godis. En annan sak innan vi drar igång idag, så måste jag bara beklaga mig lite. Det är någonting som är fel, och jag vill inte att ni ska få panik nu när jag berättar detta, men det är en allvarlig sak. Är ni beredda? Det är nämligen så att jag är förkyld. Och det är inte vilken förkylning som helst, utan det är en mansförkylning. En mansförkylning, ska ni veta, är den mest allvarligaste och farligaste förkylningen av alla. Och det är bara vi män som kan få mansförkylningar. Nu vet jag inte om detta är något kulturellt som är typiskt för Sverige, men jag misstänker att det kanske också finns den här benämningen i andra kulturer. Så en mansförkylning, det är egentligen en vanlig förkylning, men när vi män blir sjuka, då är det ju alltid lite värre. Alltså vi kryddar lite extra. Vi säger att det är lite sämre än vad det egentligen är. Så när vi har en mansförkylning, då är vi ju väldigt nära att vara döende. Alltså att vi är nära döden. Så det hoppas jag ju. Jag vet inte om ni har det i er kultur också, att man kan ha mansförkylning, att män brukar klaga när de är sjuka eller förkylda, och att det är extra synd om dem. Så egentligen allt jag vill ha av er, det är ju er sympati, kan man säga. Att ni ska tycka lite extra synd om mig idag. Så var det med det. Skriv gärna om det finns någon här, det var någon olycka mitt på vägen här. Hoppas det inte var en bilist som spelade in en vlogg, för var ansvarigt att spela in en film när man kör bil, eller hur? Ajabaja, det får man inte göra. Att det finns så oansvariga människor på denna planeten, va? Idag, det blir lite allt möjligt idag. Jag tänkte prata om vad som har hänt. Till exempel, vi kan börja med att jag var på anställningsintervju igår. Anställningsintervju? Nej, jag var inte på anställningsintervju. Jag var på lönesamtal. Ett lönesamtal har man ju en gång om året, och vi fick inte reda på den nya lönen, utan vi kommer få reda på den nya lönen. Jag misstänker att vi får reda på den kanske i april någon gång. För vårt löneavtal är inte klart. Men ett lönesamtal har man med sin chef, och egentligen så har man 2 viktiga samtal varje år. I alla fall har vi det på jobbet. Vi har ett utvecklingssamtal, tror jag det heter. Att man pratar om vad man kanske tittar tillbaka på
hur gick det efter det här lönesamtalet? Har man jobbat med det som man sa man var bra på? Och finns det några nya utvecklingsmål man vill jobba med under det kommande året? Och sen blir det lönesamtal och då tittar man på de gamla utvecklingsmålen, men också att man kanske sätter nya utvecklingsmål. Så jag hade mitt lönesamtal igår och det gick bra, tyckte jag. Och nu är det ju lite olika beroende på var man jobbar någonstans. Men jag tänkte att ni kanske är intresserade och nyfikna. Vad är det för frågor som man diskuterar på ett lönesamtal? Till exempel kan en fråga vara att chefen säger: Mikael, kan du vara snäll och lyfta fram något bra exempel i ditt jobb som du är mycket stolt över, där det gick väldigt bra för dig och du är nöjd med detta. Och då får man då berätta om något som man kanske har gjort i undervisningen som har fungerat väldigt bra. Eller som, ja. Det kan också vara att man ska svara på vad man gör för att utveckla hela verksamheten. Alltså jag kan göra små saker som utvecklar min undervisning. Jag är ju lärare. Man tittar på vad gör jag i klassen. Men också vad gör jag för att utveckla min arbetsplats. Och då kan det ju vara exempel att man samarbetar med andra arbetslag, för att det finns ju på vår skola finns det SFI, det finns yrkeshögskolan, där finns grundläggande, där finns många olika skolformer, vilket är jättekul. Så ja, man ska då lyfta fram något hur man jobbar för att utveckla hela verksamheten, inte bara i mitt klassrum. Sen kan det vara bemötande, är också viktigt, en viktig fråga, hur jag jobbar för att bemöta elever på ett bra sätt. Och personalen, att jag är inkluderande, det betyder att jag bjuder in, att jag är snäll, trevlig, att jag inte fryser ut andra människor i personalen, eller att jag kanske har favoritelever och så, eller att man alltid sitter med samma kollegor varje dag. Och om man ser någon kollega sitta ensam vid ett bord som alltid brukar sitta ensam, då kan man ju till exempel säga: Hej Erik, här är en plats ledig här, kom och sätt dig här om du vill, det finns, välkommen, här finns en plats. Det kan ju också vara, eller när det är nya elever på skolan, eller det kan vara en elev som läser yrkeshögskolan som frågar mig: ursäkta, vet du var den läraren sitter, eller vet du var det här klassrummet ligger? Självklart att man visar att man hjälper, även om det inte är mina elever. Och då, det är väldigt viktigt med just bemötandet. Och det tror jag är viktigt på många arbetsplatser. Många glömmer att prata om hur viktigt det är att ha ett bra bemötande. Vad kan man mer? Så mitt tips är att man innan lönesamtalet funderar på och plockar fram några goda exempel från sitt arbete som du är extra stolt över, som blev väldigt bra, som du har fått liksom, någon kollega har sagt: wow, vad duktig du är, vad fint du klarade det. Lyft gärna fram de här konkreta exemplen i lönesamtalet. Det kan också vara, ja, nu vet jag inte om jag tog upp det här, men att man är kreativ. Alltså kreativ, nu pratar jag om egenskaper. Kreativ, att man har många nya idéer. Att man vågar testa nya saker. Jag som lärare, att jag vågar testa nya undervisningsformer. Och för mig som älskar teknik, jag älskar datorer, program, virtual reality, artificiell intelligens, alltså AI.
jag testar nya saker. Jag har en initiativ. Alltså jag är kreativ på det sättet. Jag vågar testa nya saker i klassrummet. Ny teknik. Och det är bra. Och för att jag kan ge konkreta exempel på detta. Det kan också vara att man är initiativtagande. Att man tar initiativ. Det betyder att man själv tänker, vad kan jag göra nu? Inte, okej, jag är klar med min arbetsuppgift. Jag sätter mig här och väntar på att chefen ska komma med en ny arbetsuppgift. Nej. Här måste vi ju titta, okej, nu är jag klar med detta. Vad är det mer som behövs göras? Vad kan jag göra nu? Inte sitta och vänta på att min chef ska säga, okej Mikael, du är klar, då ska du göra det och det. Ta egna initiativ. Vad kan det mer vara? Så vi har pratat bemötande, goda exempel, kreativ, att ta initiativ och ta egna beslut. Det är ju lite också samma att man går till chefen hela tiden. Du, kan ju göra så här, är det okej om jag gör så här? Självklart finns det saker som man måste fråga chefen om man får lov att göra. Speciellt om man är ny på arbetsplatsen. För man vill vara säker på, är detta okej? Men har man jobbat i några år, då kan man ta egna initiativ. Man kan ta egna beslut. Eller hur? Ge också konkreta exempel. Berätta hur ni har gjort detta i ert arbete. Ja, det var lite kort om lönesamtalet och vilka frågor som man brukar diskutera i ett lönesamtal. Jag förstår såklart det kan se olika ut på olika arbetsplatser beroende på vad man jobbar med. Detta var mer generellt hur det ser ut på min arbetsplats. Så nu har vi haft det här. Jag har fått höra också av chefen. Om chefen är nöjd med mig. Var man ligger någonstans. Vi har 3 skalor. Man har att man presterar under förväntningar. Det är inte bra. Då måste man bli bättre. Eller så presterar man det som förväntas av en. Och det är väldigt bra. Man gör allt det här. Man är snäll. Man testar nya saker. Man är en bra lärare. Man är kreativ. Och sen finns det här. Man gör saker som ligger utöver. Alltså att man gör saker extra. Och då ligger man i den högsta nivån. Och då kan man också få de högsta löneökningarna. Men som alla vet, lärare, man blir inte rik av att jobba som lärare. Och det kanske kan skilja så. Ett exempel nu bara. De som ligger i nivå 1 får 500. De som ligger i nivå 2 får 800. Och de som ligger i högsta nivån får 1200. Exempelvis. Så det är inte så stora skillnader. Jag önskar att det vore större skillnader så att lärarna blev mer motiverade till att göra ett bättre jobb. För att lönen är såklart en motiverande faktor. Att det är något som driver en människa. För vi behöver pengar, eller hur? Okej, så det var lite det. Vad har annars hänt i helgen? Jo, inte så mycket egentligen. Simskola i lördags. Hailey har börjat en ny grupp. I den gruppen ska barnen själva gå ner i bassängen och träna simning med en simlärare. De är 5 barn i gruppen, helt perfekt, eller hur? Det är en liten grupp. Läraren har mycket tid att hjälpa. Men det har varit svårt. Detta var andra gången. Eller så var det 3:e gången detta. Och Hailey tycker att det är jobbigt att gå ner och hon vill inte simma och träna utan mamma eller pappa i bassängen. Vi sitter på kanten nära bassängen,
Men nu är det ju det att vi ska inte vara med i bassängen. Men då fick vi i alla fall, vi pratade med simläraren och då frågade vi om det är okej. Så jag simmade, jag var med i bassängen. Så det var 5 barn, en simlärare och jag i den här barnbassängen. Men vår förhoppning är ju att kanske en gång till att Hailey behöver ha mamma eller pappa i bassängen. Men sen nästa gång att hon vågar ta steget. För att hon älskar att simma. Hon tycker det är kul. Men hon tycker det är läskigt. Läskigt är när det är lite jobbigt. Det är lite farligt. Hon tycker det är... Hon är lite rädd när inte mamma eller pappa är med i bassängen. Och det är förståeligt. Men jag tänker som förälder så måste man försöka pusha lite, stötta barnen. För ofta så vill kanske barnen inte göra det som är lite jobbigt. Och då går de miste om så mycket kul. Det har varit samma dag när vi lärde Hailey att cykla. Hon tyckte det var läskigt i början. Hon ville inte. Nej, jag vill inte. Och det är tråkigt. Och jag hatar att cykla. Men sen, när hon lärde sig att cykla, det tog 5-6 dagar vi tränade. Då älskade hon att cykla. Och nu, till exempel i förrgår när jag lämnade på förskolan, då ville Hailey cykla. Alltså till förskolan, jag och Livly åkte i bilen. Det tar 5 minuter att gå från vår lägenhet till förskolan. Och det tar 1 minut att köra. Så att det gick bra. Men det är just det här att komma över tröskeln. Att komma över det här första motståndet. För om vi föräldrar inte stöttar och pushar våra barn, så kan många barn säkert bli rädda och inte våga testa nya saker. Som om de bara hade vågat prova så hade de älskat det. Håller ni med? Jag vet inte. Har ni något exempel i er familj när det gäller att pusha barnen till någonting som man vet är bra? För simning, alla behöver ju lära sig att simma. Om det händer något, barnen trillar i vattnet och så. Det är ju en överlevnadskunskap, tänker jag. Så, nej, vi får se hur det går nu. Nästa gång mamma eller pappa med i bassängen och sen nästa gång ska vi testa utan. Vi har haft lite tufft nu för att vi har anmält Hailey till gymnastik och det blev helt fel. Jag kanske kan berätta mer om det i nästa avsnitt. Hela den situationen, varför det blev fel, för jag förstår faktiskt Hailey där. Och sen var det också att vi anmälde Hailey till en skridskoskola, alltså åka skridsko på is. Men där Emma och Hailey åkte till ishallen och sen när lektionen började, då vågade Hailey inte gå ut på isen där och det blev stopp där också. Så det har varit några sådana tyvärr misslyckanden, men nu ska vi satsa, vi tänker positivt på simskolan och så struntar vi i gymnastik och skridskoåkning nu och bara fokuserar på simningen, för jag vet att det är någonting som Hailey tycker är kul och då är det lättare också. Nu är jag framme. Det var allt för denna gången. Ni får ha en fin vecka. Ta hand om er, kommentera gärna. Vi ses.